Första steget av 30 är taget. HIF vann på ombyggda Olympia med 1-0 i Skånederbyt mot Trelleborg. Thomas, vad var det här för premiär vi fick se? Vi fick se en sprakande invigning där allting hände på alla hörn och alla kanter av alla kvadratmeter av gräsplanen där ute, och sen började matchen. Så kan man väl säga. Det var en invigning med allt, och sen var det ett lag som inte ville ta festen vidare förrän egentligen de blev framlyfta av klacken i 76 minuten, och sen förlöser Jesper Lange det hela. Ungefär så. Jesper Lange som startade på bänken, kom in sent. Han hade inte varit inne länge när han gjorde det enda målet som gav de tre viktiga poängen. Jesper Lange hade inte varit inne länge. Det var bara två prickar som fattades där. Nej, men det märktes Monday Samuel och Åke Akpoveta som spelade tillsammans. De synkade inte ihop, och det fanns liksom inte den här kraften i sista tredjedelen som man saknade. Men när Jesper Lange kom in, vi såg honom förra året, det var hans första mål i överhuvudtaget i tävlingssammanhang för HIF. Men energin som vi såg förra året, det var ju den som på något sätt bar fram den här segern. Viktigt och oerhört viktigt. Klyschan viktigt med en bra start och hela den biten, men det stämmer. Jätteviktigt man. För fram till Jesper Langes mål i den 80:e minuten var det här verkligen en 0-0 match. Första halvlek, de enda anteckningar man hade, det var ju hörnor. Det var ett blankt blad man fick i halvtid. Ja, jag har skrivit redan lite på krönikan att det var två stycken självlysande eremiter som stod i varsitt mål i form av Marco Johansson, Trelleborg, Matt Bistrovski, HIF. De var liksom inte uppvaktade alls. De hade gläsbygdsbidrag i bägge straffområdena. Det hände liksom ingenting. Typisk 0-0-match, vi pratade om det också. Men som jag sa lite, när klacken hade bestämt sig på något sätt att nu får det räcka, där kom igen HIF. Du börjar bågna i den nysatta plåten här inne. Sen var det som att det kan nog hända någonting, och det hände. 12 766 personer tog sig till Olympia den här invigningsdagen. Vad säger du om siffran? Är den bra? Det får man väl säga. Det pratades om slutsålt, men det kan ju vara slutsålt, men det är hur många som ska gå in innanför grindarna. Och har du kastat ut en massa gratisbiljetter så har man gjort det i akt och mening att försöka få hit folk. Men får du någonting gratis så kanske du inte går hit också. Får vi säga att den är godkänd, ska vi jämföra den rent historiskt, så när HIF mötte Trelleborg i 30 juni 1991, också i landets andra serie, så kom det 291 personer färre mitt i Division 1-serielunken då. Ska du ta det mot en invigning, liksom en historisk invigning, då är det kanske en dålig siffra. Men med dagens Olympia Helsingborgs mått mätt så är den ju bra. Men vi ska säga, de som var här, wow. Vi ska också ta upp en sak här som inte var så roligt. Det var en kille som tog sig in på planen i 56-57 minuten där någonstans, och det vill vi inte se. Nej, det skulle bli väldigt intressant att höra vad den här personen hade slagit vad eller något liknande. Det såg lika dumt ut som det här huvudet till Frölunda hockeyspelare Malmö, eller Göteborg Malmö, vad heter han? Ja. Norske hockeyspelaren som gick in på Ullevi. Det var liksom, precis, någon typ av vad, var det någonting annat, vad var det? Vi ska säga också, det kom inte från södra ståplats, kom inte från någon ståplatsläktare, det kom härifrån västra läktaren, ner från brandtrappa där det inte stod någon säkerhetspersonal. Utvecklingspotential har HF säkerhetsansvariga, definitivt. Vad tror du tränarduon P.O. Ljung och Kristoffer Andersson kan ta med sig? Vad tror du att de tycker att de kan ta med sig härifrån? Först och främst tre poäng och ett lugn, en utandning. Jag skulle inte vilja säga arbetsro, men på något sätt. Tittar du spelmässigt? Ja, inte särskilt mycket. Jag skulle kanske lyfta fram. Ska vi lyfta fram någon här så är det väl kanske Martin Christensen. Överstegspropellern på högerkanten som har bara liksom trampat vatten lika mycket som han har trampat med sina bägge ben i allsvenskan. Men nu händer det ju faktiskt någonting. En högerkant eller ett högermittfält som, ja, fungerar. Det kanske man kan ta med sig.
Den nya spelaren då, Edwin Gima, vad säger du om honom? Blixtrar till lite i, tror efter 6 och 10 när han vinner boll, gör en 2-3 spelare och slår en bra yttersida ut i Falemanda ut i högerkorridoren i varje fall, som blir till första eller andra hörnan. God intention, man ser blicken där, men det bör minst en match till innan man kan säga liksom sätta ett mer rättvist betyg på honom. Men det är ju fotboll. Oj. Första matchen som sagt av 30 på vägen tillbaka till Allsvenskan. Och var ska HIF härnäst? HIF ska härnäst till Påskbergsvallen. Bra, Thomas. Tack så mycket. Ni vet att jag har kallat den Påskmustvallen en gång i tiden. Varberg borta. Därberg ska de till Varberg. Och väldigt, väldigt viktigt att få med sig den här trean, för vi ska veta det också. När det gäller fest och Helsingborgs IF, det är ingen bra kombo när man liksom redan har dukat som invigningen här. Man ska bara plocka poäng mot Häcken 1998. Festen är dukat, fyrverkerierna är laddade i staden. Henrik Larssons hemkomst också mot Häcken såg det in på stämningen direkt. Så att det här var något så ovanligt som en HIF-fest som drog sig hela vägen in i kaklet. Det låter det. Tack så mycket, Thomas, för den här gången. Det är du som ska ha tack. Vi ses 29 gånger till. Det gör vi.